Sägs att du dansade en del? Ja, det tror jag inte. Den informationen är helt fel, det kan lova det. Okej, vi ska snacka mer med er lite senare. Och om Djurgårdens väg. Jag kommer med full fart på bollen och kan placera nicken precis vart han vill på grund av den dåliga markeringen i Halmstadsförsvaret. Patrik Ingelsten höll sig framme på hörna och kvitterade. Allsvenskans bästa spelare Kim Källström sköt sitt 13:e mål för säsongen. Ja, att ge Kim Källström så här fritt spelutrymme är givetvis harakiri. Bra pressat insidigskruvat skott. Studsar förbi Conny Johansson som inte hinner med sin sidledsförflyttning. Andreas Johansson använde skallen igår 2 gånger minst. Det var 3-1 till Djurgården. Halmstad skapade tryck mot slutet. Och Patrik Ingelsten ordnade reducering 3-2, men sen var det alltså stopp. Djurgårdsguldet var klart och mästaren hade försvarat sin titel. Och Sören, med tanke på cupmatcherna syriska tidigare i veckan, vad var huvudbudskapet till spelarna före den här matchen igår? Det man måste förstå är att varje match är ett nytt liv, och det går liksom inte, vi tittar inte backspel, utan vi satt oss efter syriska matchen och gick igenom vad vi hade för brister. Och, vad kom ni fram till då? En anledning kan jag säga, det är att vi har haft så mycket spelare borta på landslagsuppdrag, och sen har vi bara tränat med halva gruppen, och sen när de kommer tillbaka så hade vi lite tajt med matcher och var mer vårt återhämtningsträning än att köra på som vi brukar göra. Och vi fick ett par bra träningar efter den syriska matchen och killarna såg pigga ut och vi var jätteoptimistiska när vi åkte ner till Halmstad. Hur gick snacket bland er spelare före den här matchen mot Halmstad igår? Alltså det var ju, alla var oerhört fokuserade. Det visar väl mot assyriska att vi var oerhört fokuserade på Halmstad-matchen. Ja, så kan man också säga. Vi var väldigt avslappnade. Jag tycker det har varit, det är kanske därför vi vinner. Vi har varit lätt sedan länge, men vi har varit väldigt avslappnade hela tiden. Pressen har varit stor, men vi har kunnat garva åt det och skämta om det och ta det lite med en klackspark just den här pressen. Men vi var väldigt fokuserade när det väl gällde, så det kändes innan matchen att vi skulle vinna igår. Sugna på att se vägen till guldet, va? Mycket. Okej, då tar vi och tittar på det i så fall. Svenska mästarna Djurgården visade direkt att också den här säsongen skulle bli något alldeles extra. Och förväntningarna och pressen på Kim Källström var plötsligt helt annorlunda jämfört med tidigare. Men både han och hela laget visade i inledningen att styrkan fanns där. 9 poäng och 11-0 på de 3 första matcherna. Och uttalandet från tränaren Zoran Lukic retade gallfeber på många. Med facit i hand fick ändå Lukic rätt så när som på ett par omgångar. Och just den här matchen, eller då 75 minuter och 3-0 mot AIK, är den insats som tränarparet Åkerby Lukic är allra mest nöjd med. Ironiskt nog så är det den enda oavgjorda matchen hittills. Spelarna har varit lika vältränade och fysiskt förberedda som någonsin tidigare. En viktig del av framgången skulle det visa sig senare under säsongen när många viktiga matcher vanns mer på vilja, kraft och kyla än genom vackert spel. Det som kunde blivit den kritiska perioden kom i somras. Johan Elmander och Mikael Dorsin försvann. Men laget vann ändå, för nyförvärven Tony Koivisto, Fredrik Stenman, Jesper Blomqvist och kanske framförallt Skärten Auden var inte bara bra fotbollsspelare utan passade också väl in i den så kallade Djurgårdsmodellen. It's Geert. You have to say so you have to say Geert, but I think a lot of people will we have problems later. Och holländaren visade sin målfarlighet i match efter match, och från hans debut den 17 juli mot Örgryte tog sen Djurgården 7 segrar i följd ända fram till derbyt mot Hammarby den 16 september. Och som sagt, mycket tack vare styrkan i slutet av matcherna. Och det var också under den här segerraden som guldstriden förmodligen avgjordes. Frågan var bara egentligen när det hela skulle avgöras. Det blev igår mot Halmstad. Och Andreas Isaksson som gjort sin bästa säsong
avslutade med en fantastisk räddning. Vad var den viktigaste händelsen på vägen till guldet? Jag tror att en viktig match var när vi slog Hammarby med 3-2. Varför? Ja, de tryckte på, det slog 2-2 och vi hade en gubbe kort. Och sen får de en utvisad och då förändrar vi vårt spel igen och flyttar fram lite positioner och avgör den matchen med 3-2. Det tror jag var en otroligt viktig match för oss. Hur viktigt mentalt för fortsättning var det, tror du? Det är svårt att mäta. Sådana saker går inte att mäta. Nej. Men jag tror att våra spelare är mentalt starka. Vi kan lägga matchen åt sidan. Vi går inte att grubbla så mycket. Vi tar en taktisk genomgång dagen efter vad vi har gjort bra och vad vi har gjort dåligt. Och sen lägger vi åt sidan. Vad kände du då när det under en period kom spelare ena dagen och gick spelare ena dagen och det var väldigt turbulens? Vad kände du då? Jag tycker vi visar en stor styrka här, att vi har en bra rekrytering där vi tar in typ samma spelare som lämnar oss. Och vi har matchat in dem på ett bra sätt och vi mer eller mindre, jag ska inte säga att vi har effektivt spel men inte lika skönt spel kan jag säga. Vi har inte riktigt flyt i vårt spel och det har ju att göra mycket med Johan Elmander som löpte sönder många lag med sina offensiva löpningar. Skillnad med Gerten, han är bättre in i boxen. Vad tror du hade hänt om Kim Källström hade försvunnit då? Hur hade det gått med guldchansen då? Det kan man bara spekulera. Mm. Det är klart att Kim med sina 13 mål är viktig för fasta situationer och även i spelet jätteviktig för oss. Va? Men vi hade fått leta fram någon annan. Ja. Vad har du själv haft för krav på dig inför den här säsongen? Självklart väldigt stora. Det stora målet är att du skulle ta guld. Det var väl absolut sen att man ska göra en bättre säsong än vad man gjorde förra året. Och det handlar hela tiden om utveckling. Man är ung och vill utvecklas och det tycker jag gjort. Hur har det varit att bära det här ansvaret som har varit större än i fjol? Nej, det är en liten ny situation. Förra året så var vi inte mest här utan vi var de som jagade hela tiden. Vi var kanske inte favorittyngda. I år har vi varit favorittyngda och lett serien i princip. Hela året har alla jagat oss, alla har letat felen på oss, alla har varför vänta på att vi ska göra ett misstag och ramla ner. Men vecka efter vecka så ligger vi kvar där uppe. Ibland, Kim, för vi har träffats några gånger och du har träffat andra också, ibland så har man fått en känsla av att du har blivit lite mer irriterad, lite mer stingslig den här säsongen. Vad kan du säga om det? Nej, det tror jag inte. Det blir väl på klimatet liksom. Så som man behandlar man tillbaka. Va? Hur tycker du att du har blivit behandlad då? Nej, det är klart det har blivit lite kallare mellan både mig och journalister. Då. Varför det? Nej, jag blir behandlad på ett annat sätt och då behandlar jag dem på ett annat sätt. Vad har du för exempel på det? Nej, men när folk börjar leta fel på en då, det är klart, då vill man inte vara lika öppen längre. Då vill man stänga butiken lite och dra sig tillbaka och kanske träna lite ännu hårdare för att bevisa att de hade fel. Och nu känns det? Som jag vann. Ola, det är dags att visa ett mästaranfall. Ja, jag är inte nöjd med ett exempel. Jag tog den här matchen mot Elfsborg. Jag tror att det var 21 april eller någonting, kommer ni ihåg. När ni vann med 5-0 och titta på några anfall därifrån. Notera här, Elfsborg har frispark, farligt läge. Dorsin i den positionen, håll ögonen på honom. Här går det undan. Alltså, bryter den här frisparken. Vovo ställer om snabbt och här är det 5 eller 6 spelare på väg upp. Till vänster i bild kommer nu Dorsin i 180. Får passningen, går på djupet. Ytterligare en intressant grej om vi stoppar bilden här. Det är returen som kan gå ut hitåt. Den har Elmander täckning och rakt ut, den kan Kim ta hand om. På grund av att de är så pass många i straffområdet. Nästa exempel, Kim bryter långt ner på plan och vi har en spelare, 2, 3, 4, 5, 6. Alla går full fart framåt. Och när det här anfallet avslutas, då är det 4 spelare som kan ta den här avslutningen. Och Kim igen bryter på mitt plan och samma sak här. Direkt har vi 5 spelare och alla vill gå framåt och påverka det här anfallet. Och man pratar oftast om snabba omställningar inom svensk fotboll. Men i vanliga fall så brukar det vara så att man gör en snabb omställning med en spelare. Djurgården gör oftast med 3 eller 4 och det tror jag har varit storheten. Och det här var verkligen påtagligt
när Elmander var med och spelade under våren. Inte lika påtagligt när Stjärt var med på hösten. Mm. Vad har ni utvecklat mest, tycker du, sen fjolåret i spelet? Det vi pratar om mycket är att motståndarna i år har dissekerat vårt spelsätt och gör det jättesvårt för oss. Och det tycker jag att våra spelare då har löst på ett bra sätt. Det är inte så lätt att möta lag som backar hem och gör det trångt. Och det är som att vi ska gå ut och äga matcherna hela tiden. Vi har pratat mycket om att när vi tappar boll ställa om i defensiven. Men just det här som vi såg nu, då, det är jätteviktigt i fotbollen idag att man snabbt ställer om ifrån försvarsspel till anfallsspel. Vi tappar lite under hösten. Vi var inte lika löpvilliga kanske. Det är också motståndarna behöll flera spelare i defensiven. Va? Vad krävs det, Ken, för att ta ett långt steg ut i Europa med laget för att nå en bit till, så att säga? Det är svårt att säga. Vi kanske skulle behöva lite fler spelare. Sen även, det handlar väl om träning egentligen. All idrott handlar, tror jag, om träning och träna mycket och träna rätt. Och vi är en bit på vägen, vi var väldigt, väldigt långt kvar. Men vi var väldigt nära i höstas, eller i somras där. Och det var kul att se att vi kände att vi hade tagit ett steg till, va? Men vi märkte också att vi har en bit kvar. Två SM-guld nu, Kim. Vad är ditt nästa steg i din karriär? Ja, ett tredje. Okej. Okay. Vad är ditt steg då, Sören? Ja, ett tredje. Hur blir det nästa säsong? Jag har sagt att jag talar om vad som händer nästa säsong efter sista matchen. Och jag ska också sitta med Djurgården efter sista matchen. Okej. Okay. Djurgården har tagit 10 SM-guld genom åren. Vår nostalgi-återblick skildrar en del av dem. Se hey! På fotbollsstadion mot Göteborg behövdes 4-1-seger för att gå förbi Malmö FF i sista omgången. När matchen visade full tid var ställningen 3-1, men domaren hade lagt till en halv minut. Pipan gick, och för straffspark, trots att Tidan Johanssons tackling sattes in en halv meter utanför strafflinjen. Högerytten Bernt Andersson hade nerven under kontroll när han skulle lägga den straff som avgjorde de allsvenska guldmedaljerna. Så gick det till då. Det blir mer fotboll i Sportnytt och vi är tillbaka igen på söndag. I samarbete då med Sportsverige gör vi den allsvenska avslutningen 17.00 i tvåan. Det här var program nummer 249 av fotboll. Bakom succén.